första tävlande, The Mischief Managers. Han är sen. Mörkrets herre är aldrig sen. Han använder precis när han tänkt. Sent. Tror du det har hänt honom något? Vad skulle kunna hända honom? Han har tekniskt sett dött förut. Annars då, Lucius? Du ser lite sliten ut. Inte tvätta håret på sistone. Ska du kommentera mitt svar? Säg bara att du kanske skulle använda lite mer balsam. Klart jag har balsam. Det är bara att någon inte köper nytt när det tar slut. Lord Voldemort? Men han har ju inte hår. Rätt. Mina damer, herrar, varulvar, jättar, troll och allt däremellan. Tillåt mig att presentera. Han är faran som lurar i natten. Han är hallonkärnan som fastnat mellan tänderna. Framröstad som årets onding 5 år i rad. Lord Voldemort! Hemskt kan jag vara, ödet tog mig dit jag är idag. Hur hemskt kan jag vara, jag gör bara någonting som känns bra. Hur hemskt kan jag vara, så hemskt kan jag väl inte vara. Förklaringen med öppnat. Bellatrix. Onda dåd att utföra. Korrumpera ministeriet. Stjäla godis från barn. Mörda mugglar födda. Erbjuder sig att leda gamla tanter upp gatan och så lämnar de i mitten. Det känns som vi glömt något. Mörda Potter, sir. Ja, så var det. Lägg det som prio 1. Den här veckan också. Vad var det? Snape sa att han tar på sig att tvätta alla dödsäta kappor den här veckan också. Va? Bellatrix, strålande. Gör inte som man får snåla med sköljmedlet bara. Och inget sånt där ekotrams med att använda ättika istället. Jag sa bara att raka var bättre för miljön. Och det är billigare. Och ha hela här och den luktar ättika. Nej tack. Kan vi bara hålla för? Fan, nytt sköljmedel är en fantastisk idé, min herre. Såklart. Nå, vad säger The Daily Prophet om veckans illdåd? Hur mycket skakar London av blotta ljudet av mitt namn? Inte alls. Inte så mycket skakar som, du vet, rycker precis innan den ska somna. Det är riktigt obehagligt. Står det ingenting? Vad sjutton skriver du om då? Jaha. Harry? Harry? Min ärkefiende? Harry Potter? Nej, en annan Harry. Ja, du vet, Harry är ett riktigt populärt namn. Jag tycks vara omgiven av idioter. Vad är nästa punkt då? Jo, det var frågan. Frågan om den lediga lärartjänsten på Hogwarts. Ledig lärartjänst? Vem har vi mördat nu? Jag inte mördat, inte den här gången i alla fall. Men jag tänkte att, helt spontant, liksom att, ja... Du? Ja, mörkrets herre insisterar. Vad är grejen med din mega-kink för det där jobbet? Ja, vad är en tjänst i försvar mot svartkonster? Det kan vara fruktansvärt långtråkigt och dötrist och tråkigt och alldeles underbart. Varje år, Snape. Kanske dags att börja jobba på CV:t. Ni förstår inte. Försvar mot svartkonster är allt jag har kvar efter att min kärlek stals ifrån mig. Snälla Snape, släpp det. Det börjar bli riktigt patetiskt. Du gillar henne, hon gillar inte dig, behöv. Precis. Det spelar faktiskt ingen roll att vår älskade ledare kallblodigt mördade henne efter att du så fint berättade om profetian. Hon hade ändå valt Potter över dig. Du blev friendzonad, det händer alla. Gör det.
Inte mig. Nej, inte mig. Nej, jag var inte friendzonad. Vi hade ett djupare band som den där Potter förstörde. Och jag bara hade... Snape, lilla rara Severus. Du är en sån liten nice guy. Obsessive stalker funkar också. Du vet, terapi kan göra underverk. Eller mord. Varför inte båda? Gå till en terapeut och sen mörda den. Ekonomiskt. Det ligger något i det ni säger. Ska jag gå i terapi? Nej. Att döda. Det är dags att ni gör er beredda. På vad då? Att rektorn ska dö. Vadå, är han sjuk? Ja, snart är han död. Och Potter också. Åh, så skoningslöst fantastiskt. Men som har en kink här. Står i alla fall för det. Nå, det är väl dumt att drömma om en så makaber fest. Men jag har så svårt att glömma, och döden klär de bästa. Det är precis den entusiasmen vi behöver. Vi tar detaljerna nästa vecka. Så, nu när vi klarat upp den punkten, ännu en gång, går vi vidare i dagordningen. Malfoy. Jo, det var den där lilla frågan om ekonomin och ansvarsfördelningen. Jaha, vad är det för tjafs med det nu då? Det var det här med städningen. Det är självfallet en stor dygd att Malfoy-herrgården används till alla möten. Jag säger bara att det blir lite stökigt, så ja. Nu råkar det vara så att disken har pekat på mörkrets herre i över 2 månader. Rent sammanträffande. Och det är en stor ära att ge husrum åt mörkrets herre. Jag säger bara att vi alla använder toapappret. Somliga mer än andra. Kanske dags att lägga av med snabbkaffet. Försök själv undervisa 500 magiska illbattingar i åldern snorunge till hormonellt monster. Jag får stressmag och kaffesuga bara att tänka på det. Så Snape ska köpa mer toapapper. Något mer? Börjar pengarna sina, Malfoy? Lite sprickor i fasaden. Ni fattar ju ingenting. Pengar är det som separerar aristokratin från pöbeln. Vinnarna från förlorarna. En vinnare glänser som en skatt från ett piratskepp i en vik. Magnifik, jag glimmar och glänser som en pausen på en kvinna som är rik. Sagolik. Vad är det där? Vadå? Det där? Jag vet inte, jag tyckte det var billiga. Jag spenderar 24 timmar om dygnet med att försöka ta koll på den där nollan. Annars går hela projektet jag jobbat på i över 50 år upp i rök. Och ni går omkring med hans reklamprylar. Törstig? De som får flest röster är The Mischief Managers. Stora applåder till dem. Vart de nu är någonstans. Nej men hej. Här har vi en. Där har vi nummer 2. Eller vad som vi sa. De gick. Ja, det var ju... De verkar ju ännu lite mer mischief. Vi saknar några. Men det är väl som det är.